Ja, det här blir första fisketuren för året. Grabbarna ska ut och testa lite gädda ut vid Ringholmen. Isen ligger där ute så de kommer en liten bit. Vi får se hur det går och önskar dem lycka till. Se om det blir årets första gädda. Skitfiske på er. Det är bara att ösa på nu då, grabbar. Lycka till! Där var de på väg. Får vi se om de kommer in med någon fångst.